Det här är din sista chans. Det är din sista möjlighet att nå gymnasiet. Du får inte ställa till det, lova det. Lova. Du ska vara glad att du hamnat där. Här på Stjärnsberg tillämpar vi kamratuppfostran. Nu kommer jag som du får alltid ställa längst ner vid bordet. På varje bord har en chef och en vice chef. Prata inte onödan och var noga med bordskicket. Det är bara jävla skitsnack. Vad var det där? Jag ursäktar, det var kanske en svordom. Jag tänkte bli redigerad därifrån. Jag ska jobba upp mina betyg så jag kommer in i gymnasiet. Ju mindre man sticker ut desto bättre. Det bästa är bara att vara alldeles som vanligt. Se det för! Be om ursäkt. Aldrig i livet. Då kan du betrakta dig som utmanad i rutan. Det var därför jag kom hit, för att slippa bråka, fattar du det? Kan du inte bara ligga lågt ett tag? Det som skiljer människan från djuren, det är inte bara intelligensen. Rådet dömer dig till 4 röda söndagar och 2 i arrest. Det är också moralen. Du får ett straffarbete för att du inte ville slåss. Kamratuppfostran kallas det. Bra jobbat! Duktigt! Jag förstår inte vad det handlar om. Det är dig de vill åt. Finns ingen heder på den här skolan. Finns bara olika sätt att jävlas. Du är den enda vän jag haft på det plugget. Du är min vän också, Pierre. Det finns bara ett ord för såna som du. Och det är ondska.